Kvällens sjunde race, det vinner Red Bull Pellini som tränas av Marcus Lindgren. Segerkusken, han heter Kristoffer Eriksson. Grattis! Tack så. Det var väl lätt, va? Ja, nu när vi kom till ledningen så känns han ju som han är i fel tävlingsdag att tävla. Så att det är nu en häst för V75. Mm. Bra sagt! Ja, nej, det var bra sammanfattat kanske. Det är väldigt bra häst och stark och fin, och ja, det är nu den positionen som han kanske gillar allra bäst, när han kan springa i ett tempo som gillar passar han. Mm. Marcus Lindgren tränar vinnaren. Nu har du Otto's Corral också i nästa lopp. Hur går det? Förhoppningsvis bra. Allting verkar bra med henne. Hon kommer ju från en fin insats senast. Så att, det är klart att vi har förhoppningar på att hon ska kunna leverera en bra insats igen. Grattis till det. Får vi se strax. Tack. Kristoffer Eriksson alltså, Red Bull Pellini.